Den djupa staten har kallats en konspirationsteori men i SVT i söndags så berättar försvarsministern i Sverige om hur den är tänkt att fungera. Den finns alltså men vad är det för någonting? Det ska jag prata om i den här filmen. Jag tänkte tacka så väldigt mycket för att ni är tillbaka och ser återigen en film här på kanalen. och Jag vill också tacka för att ni delar filmerna så flitigt som ni har gjort och att de sprids så väl de har gjort. Vi har ju till exempel den senaste filmen där jag ringer SVT och pratar om krigsindustrin och även telekomindustrin. Och eh, även, tänk dig, det handlar ju faktiskt om en och samma finansfamilj. Men de är också även involverade i penningtvätt, i penningskapande och så vidare. Och det här kan ni se i den senaste filmen. Och eh, ser man den så kanske man också närmar sig eh, svaret på på frågan om vad var det egentligen som Peter Hultqvist, alltså Sveriges försvarsminister pratade om här i söndags, alltså för snart en vecka sedan. Jo, de pratade om övervakningen av politiker. Övervakningen av makthavare som sker genom underrättelsetjänstkollektivet och då svarar han på en fråga med orden. Och det är noggranna, omfattande genomgångar, så att det här är ingenting som hanteras med, med vänster hand eller är någonting som man inte tar på allvar. Det här är frågor om verkligen hur den djupa staten ska fungera, så att det här är djupt seriösa frågor. Mm. Okej. Okay. Den djupa staten. Jag tycker mig ha pratat om den djupa staten en hel del, och jag tycker också att det oftast har kallats för konspirationsteori. och eh, Då är ju frågan, om nu försvarsministern i Sverige också bör prata om den djupa staten inte bara den eh, förra presidenten i USA eller den nuvarande presidenten i eh, Turkiet eller premiärministern i Israel, och så vidare, och så vidare utan även försvarsministern i Sverige. Jag tänkte att eh, det har gått väldigt långt i eh, utvecklingen av att få människor att förstå frågan om att det finns en stat i staten, alltså en så kallad djupstat, när till och med kärnan, platsen för kärnan av den djupa staten har en försvarsminister som börjar prata om just denna. Men man ska inte bli lurad till att tro att den här staten i staten har hemvist i ja, ett enskilt land enbart eftersom det här är en global företeelse. Det är alltså någonting som existerar globalt, och det är, så att säga, ett mindre krav för dess framgångsfaktorer. Eh, utan att den finns på fler håll, så... Ja, då kan man säga att då har den inte riktigt fått etablerat den makt som den söker sig. Eh, alla som söker makt söker såklart mer makt. Det är alltså det det här resonemanget bygger på. Och Har man då lyckats skapa sig en icke-demokratisk makt eller ett icke-demokratiskt icke inflytande någonstans så är det ju knappast så att landgränser kommer att sätta stopp för det här strävandet. Strävar en part eller en grupp individer efter att få mer makt så kommer de inte att stanna vid Och Så enkelt är det inte. Så Börjar det talas om en djup stat, så ska man alltså inte uppfatta det på det sättet att det här är någonting som enskilt existerar i USA eller någon annanstans utan det här är någonting som en cefalopod, alltså en, en bläckfisk som söker etablera kontroll, makt, inflytande på många fler håll. Den låter inte landgränser sätta stopp för den ambitionen. Det ska man vara väldigt tydlig med. Ett exempel då och eh, även en tydligare förklaring till de här övervakningsanklagelserna eller avslöjandena skulle nog snarare kalla det som alltså får försvarsministern i Sverige att säga de här orden om den djupa staten. Det är alltså att Tittar man till hur övervakning ser ut, vi lever ju alltså i ett samhälle som är en del av en omvärld som påverkas utav vad som sker utrikespolitiskt till stor del, alltså inte inom landets gränser, utan utom landets gränser och däribland finns det någonting som kallas för 9-11 effekten. Effekten av 9-11, alltså den 11 september 2001. Och vad var den? Jo, effekten som rädsla för nya terroristdåd och så vidare, och så vidare, nya sprängdåd och så vidare och så vidare. Det var att det gick att legitimera större övervakning, större intrång i privatliv. Och då finns det en underrättelseorganisation alltså för datainhämtning, alltså underrättelser, mer information, som heter Eklon. Och, eh, den här stegen, så att säga, för att komma till ett eh, maktsträvande... Eklon är alltså en stege. Uh, om man går tillbaka etymologiskt alltså till ordens uh, sanna betydelse bakom det här namnet eller en truppformation påminnande om en stege så är alltså varenda trappsteg en bit, en del, utav vägen till toppen. Alltså av en maktpyramid, helt enkelt. Um, och om jag har förvillat er här någonstans nu, så alltså... Alla filmer jag har gjort refererar på något sätt tillbaka till dessa strukturer. Det går att se väldigt tydligt om man läser mellan raderna. Det finns till och med flera kapitel i något som heter Djupa samtal om den djupa staten. Där kan ni titta tydligare på eller vidare i och eh, förstå bättre utifrån geopolitiska fokus och så som finns som spellistor faktiskt, på den här kanalen, och eh, historiska filmer med koppling till vår samtid och så vidare. och så vidare. Hur som helst. Eh, det här underrättelsetjänstkollektivet också kallat Five Eyes, det är alltså utspridda ögon utspridda enheter för att inhämta underrättelser som alltså går över landgränserna och de åsyftar att insamla Information för att komplettera varandra. Det är inte så att de är i motsats, eller i motstånd mot varandra. Så säger man då till exempel att NSA är en del utav Djupa staten, eller övervakning som har skett historiskt sett via NSA är en del av den här Djupa staten, så har det historiskt sett skett i ett samarbete med till exempel FRA eller GCHQ, alltså FRAs brittiska motsvarighet. Så för att få er att förstå lite tydligare... Juridiskt sett, och till eh, samhällsmedborgarnas eh, så att säga, syn på massövervakning så har det eh, tillstått diktaturer att övervaka, att övervaka sin egen befolkning. Ni känner säkert igen att här nyligen så pratade man om att FRA också ska få tillgång till övervakning av sina egna medborgare, alltså människor, eller ja, helt enkelt människor inom Sveriges lands gränser. Eh, men det är ingenting som FRA historiskt sett har behövt av den anledningen av underrättelsetjänstkollektiv såsom Ekelon Five Eyes. Eller vissa vill ju då påstå nine 9 forty 40 och till exempel att Sverige tillkommer till den här ekvationen först vid fjortonde ögat. Um, men det är såklart så att den som sitter på telekominfrastrukturen eller kontrollen över telekominfrastrukturen har långt mycket större insyn, inblick, inflytande i den här typen av övervakning än blått länder som USA och Storbritannien, exempelvis. Ehm, och dit jag vill komma då, det är alltså 9-11-effekten. Den gav alltså, kan man säga, en, ett folkligt samtycke eller medgav ett folkligt samtycke till övervakning på ett helt annat sätt än tidigare. För historiskt sett, efter andra världskriget, så pratar man om att eh, de här ögonen i underrättelsetjänsterna riktades österut, om man då bodde i väst. Bodde man i, på östsidan så uppfattade man det nog som att de riktades västerut, alltså att det fanns en motståndare eller liksom utanför landets gränser. Eh, men eftersom eh, massövervakning egentligen inte främst sker för det militära bruket. Alltså det finns Alltså eh, Den aspekten absolut. Eh, men massövervakning riktar sig också mot privatpersoner eh, mot enskilda medborgare, mot företag också och så vidare. och Och så vidare. Eh, och, eh, I det så ska man alltså förstå att eh, när det börjar avslöjas, som med Edward Snowden eh, till exempel Att... Eh, enskilda medborgare övervakas på samma sätt som människor i allmänhet uppfattar det att man enbart övervakade farliga terrorister eller farliga militära ledare och så vidare. Då börjar ju allmänheten dra tillbaka sitt godkännande för den här typen av övervakning. Och eh, Då är till exempel 9-11-effekten, det vill säga efter alltså kalla kriget, efter kalla kriget så behöver man ju alltså... Um, man kan ju alltså inte längre säga att vi övervakar alltihop, hela världen, för att skydda er mot Sovjetunionen och sovjetiska um, uh, agenter eller spioner, utan då måste man ju säga att vi övervakar alltihop, hela världen, allihopa, därför att det finns en entitet, liksom man pratar om eh, Sovjetagenter som kunde då eh, så att säga befinna sig i den allmänna popul populationen så måste man ju alltså sprida ett annat hot som finns då i den här bilden man försöker skapa då, i den allmänna populationen. Och därför behöver också den allmänna populationen övervakas. Är ingen mer så långt. Övervakar man... Eh, all allmänheten, då behöver man alltså för allmänheten skapa en fiende inom allmänheten som det som övervakas kan acceptera. Det vill säga, ja, ja, men du har rent mjöl i påsen. Men i den här påsen, med mjöl, liksom det finns väldigt många andra då som vi måste hålla koll på. så att ja, De massövervakade måste då uppfatta det som att de är inte det främsta föremålet för övervakningen, även om så är fallet. De ska känna sig betryggade i att det är någon annan av de här som övervakas som övervakas med rätta, så att säga. Eh, och där spelade 9-11-effekten en viktig roll, helt enkelt. Eh, då hade man alltså ett eh, nytt incitament efter det kalla kriget efter att hotbilden österifrån och så vidare var uh, underspelad. Eller ja, var över var överspelad. kanske man kan säga. Då. Um, och, uh, och På så vis så hade man ju förberett sig genom Five Eyes, och så vidare, om man ser till juridisk grund och så vidare, som jag nämnde nyligen. Allmänhetens uh, uppfattning av massövervakning det är ju att när man övervakar en befolkning så befinner man sig i en diktatur um, och då måste man lägga den militära aspekten av militära hot i det här och få det uppfattade som att USA till exempel har ju såklart rätt att övervaka alla andra länder, för det är ju inte den egna befolkningen. Storbritannien har ju rätt att övervaka alla andra länder, för det är inte den egna befolkningen. Det militära hotet kommer utifrån, men det man gör är alltså att övervaka andras befolkningar åt andra länder som ingår i underrättelsetjänstkollektivet. Det här är alltså Five Eyes eller ja, Nine Eyes, Forty nine Eyes eller vad man nu vill kalla det, Echelon och så vidare. Det vill säga, när det sägs att NSA genom Atlantkopplarna, alltså fibern, övervakar svenska politiker så är det ju såklart också så att det finns andra eh, organ, likt NSA fast i andra länder, som övervakar amerikanska medborgare. Sedan utbyts informationen genom eh, det här ögonkollektivet. Och eh, Det här tror jag många människor har svårt att förstå. Eh, när utgångspunkten för att försöka förstå det här är att eh, politiker, makthavare eh, och eh, människor av den maktsträvande sorten aldrig skulle göra någonting sådant mot allmänheten. Däremot är det nog enklare att förstå om man läser historia och undersöker hur det här har gått till historiskt sett och tar del av avslöjanden som skett de senaste årtiondena om hur den här övervakningen de facto ser ut. Det vill säga, i tron om att eh, ingen skulle vilja övervaka någon för det enskilda nyttomaximeringssyftet i den tron så kommer naiviteten segra. Men med medvetenheten, undersökningarna om hur det här egentligen går till så kommer människor snabbt till slutsatsen om att när Hultqvist, försvarsministern, säger att det finns en djup stat så är den riktig. Det finns alltså en stat i staten. Det finns alltså enskilda nyttoperspektiv som verkar ledande för somliga individer. Det finns alltså de som är beredda att bli rika på andra människors bekostnad. Det är inget konstigt för många människor. Det finns alltså individer som är beredda att tillförskansa sig så mycket makt att andra är fullständigt maktlösa och inte alls har samvetskval över detta. Det här är alltså på exakt samma sätt som det de facto finns människor som slåss, det finns människor som mördar andra människor, människor det finns människor som skäl. trots att du inte är en människa som slåss, mördas eller skäl. Det är på samma sätt. Det finns människor som söker makt som är oerhört grymma i sin jakt på mer materiell rikedom och så vidare trots att inte ni själva är det. Och eh, Sådana intressen kan konvergera. De kan alltså samspela, samarbeta, eh, så länge så klart som det innebär att deras egna strävanden förstärks av sådana samarbeten. Och eh, Det är inte särskilt svårt att se på att eh, så länge anledningen, orsaken, har framställts som det är för vår säkerhet, det vill säga vi måste skydda oss mot yttre militära hot, så det finns det enormt mycket makthavare, politiker och så vidare som inte skulle vilja göra ansvariga för eventuella konsekvenser av att inte ha godkänt den typen av åtgärder. Alltså kommer människor ifrån underrättelsetjänsten, ifrån eh, telekombranschen och, er, alltså, och så vidare och här erbjuder att vi kan säkra eh, ja, er säkerhet, era väljare säkerhet och så vidare, och så vidare bara om ni låter oss införa dessa, och dessa maktmedel, övervakningsmedel, så är det alltså väldigt många som eh, skulle godkänna det, dessvärre. Och det är precis det som har hänt. Vi ser till exempel FRA-lagens införande i Sverige. Eh, det innebar såklart och Det innebär än idag såklart ett enormt ingrepp på medborgarnas integritet. Men det sker en övertalning, en lobbying eller vad man vill kalla det. På samma sätt som via media så övertalas befolkningen alltid med farhågorna om vad händer om inte vi gör det här. Vill ni ha ett nytt det är det ni Vill ha. Vill ni att vi ska invaderas av Ryssland? Det är det det ni vill. Och så vidare och så vidare. så Så vidare vidare. lägger ju lägger sig alltid med en, ett hot Så att säga. om vad som händer om inte ni tillåter den här typen av inskränkning. Så att det är inte alls så att det är jättekonstigt, klurigt att ja, men liksom, gällande huruvida, eller gällande att till hur det kan komma sig att sådana här maktapparater kan komma till stånd, sättas i bruk. utan Det är nog bara man ser liksom till hur manipulation med hjälp av rädslor fungerar. Det är nog mycket enklare än vad ni tror. Hur många köper inte försäkringar? Dyra försäkringar som på sikt inte kanske är värd eh, investeringen. Men på grund av rädslan för att någonting ska gå sönder, någonting ska brinna upp och, eller tappas i marken och så vidare. Så vidare, så vidare. Eh, försäkringsbranschen existerar ju ändå med ganska goda vinster bara av den anledning att eh, de facto färre människor har sönder sina saker än antal människor som köper försäkringar. Eh, och Med den ekvationen då skulle ju faktiskt varje enskild människa kunna lägga pengar eh, åt sidan och sen eh, ha det som ett försäkringskonto som de plockar fram när någonting väl går sönder. Och varför är det mycket enklare att sälja försäkringar till väldigt eh, eh, dyra eh, föremål, produkter, materiel, hus och så hus och så vidare? Jo, för att det är eh, Ja, på vissa sätt så måste man ju också. Det finns en juridisk aspekt där. Men det är också så att eh, värdeladdningen i rädslan för att förlora någonting som är mycket dyrare än något som är mycket billigt, så att säga, det är ju mycket större. Eh, ibland kan, tror jag faktiskt att jag kanske använder ord eller uttryck som gör att det kan bli lite svårt att hänga med. Men det menar jag. Om ni har någonting som kostar väldigt lite, då är ni ju inte särskilt rädda för att det ska gå sönder. Därför är det inte värt att köpa en försäkring. Men ni är ju mer rädda för att någonting väldigt dyrt ska gå sönder. Därför är ni beredda att köpa försäkring. Det vill säga, alla de här försäkringarna, om ni gör det utifrån att, handlar ju bara om hur mycket rädsla ni känner inför det som inte har inträffat, skulle kanske kunna komma att inträffa. Och så är det med sådana här saker också. Det vill säga, att det kanske är en enormt liten risk att Sverige skulle bli invaderat av främmande makt men om det händer, så skulle det bli så stora konsekvenser att då tycker man att det är värt det. Men eh, det handlar ju liksom om att manipulera upplevelsen av sannolikheten och manipulera upplevelsen av konsekvensen. Hon pratar om så här, det här finns, alltså En djup stat existerar och det bygger på ett underrättelsetjänstkollektiv, på krigsindustrin, på samarbete med media, för de behövs till hjälp för att både kunna starta och avsluta krig, de facto. Du kan aldrig starta ett krig om du inte har opinionen med dig. Du behöver alltså Först vädja till opinionen innan du kan få människor att bära vapen och strida. Eh, och så vidare. så vidare, så vidare, vidare. Alltså, eh, det är inte för inte, till exempel, som världens äldsta centralbank befinner sig i Sverige, på Stadsholmen, alltså i Gamla stan i Stockholm. Och att det... Största telekombolaget i världen, alltså med inflytande över den här typen av infrastruktur som övervakning sker via, också ligger i Stockholm. Huvudkontor Kista, norr om Stockholm. Eller ja, i ytterkanten av norra Stockholm. Så alltså. USA övervakar Storbritanniens befolkning och delger den informationen via då Five Eyes så att Storbritannien får ta del av övervakningen som sker från amerikanskt håll. Eh, på samma sätt GCHQ, alltså FRAs motsvarighet i Storbritannien övervakar den amerikanska befolkningen. och det delges sedan via underrättelsetjänstsamarbetet till NSA. Så NSA övervakar aldrig den amerikanska befolkningen men de har övervakningen, de har tillgång till övervakningen. Det är det som det underrättelsetjänstkollektivet då åsyftar att göra. Nya Zeeland, Australien är med, Danmark. Belgien, Italien, Spanien, Sverige, Tyskland och så vidare. och, så vidare. och eh, såna här, alltså Man brukar säga att politik är alldeles för viktigt för att ge bort till politiker. Och eh, Det finns en sanning i det eh, och det är den att, eh, och också som leder fram till att politiker alltså övervakas över det här underrättelsetjänst-kollektivnätverket. Alltså, Danmark bistår USA att övervaka svenska politiker. Då finns det också en mottagarsida i Sverige som är väldigt intresserad av vilka politiker som spelar spelet så som det ska eller vilka politiker som går utanför ramarna och som inte ska få vara med och bestämma. Håkan ju är en sån individ. Vad var det egentligen han pratade om? Han säger att jag utmanar makter som jag inte trodde fanns. Vad var han utmanat för makter? Han var ändå partiledare för Sveriges största parti. Det som har haft makten i ja, större delen av Sveriges så här, demokratipolitiska historia, om man skulle kalla det Vilka makter var det som han utmanade, som han inte kunde stå emot? Eftertanke. Peter Hultqvist, försvarsministern i Sverige säger alltså att den djupa staten har ett arbetssätt som är utarbetat att fungera på det sättet att alltså politiker ska övervakas. Vad betyder det? Ja, som sagt. Den här politiken som många kanske inte bryr sig om den har faktiskt en väg att finna sitt inflytande över liven också på de som inte bryr sig om politiken. Det ska man betänka. Framförallt om man ja, sitter och längtar efter att samhället skulle bli bättre på något sätt. Även om man själv inte vill delta i att bringa bättring. Och en sån önskan om att få saker och ting bättre utan att bistå i en förändring till det bättre det är en önskan som inte kommer att gå i uppfyllelse. Helt klart. Ja, jag vill tacka så jättemycket för att ni har lyssnat så här långt. Vissa delar av det här kan nog vara svåra att förstå. Det har jag jättestor förståelse för, att det kan vara svårt att förstå innehållet i den här filmen. Eh, se därför tillbaka till tidigare skapade filmer för att förstå mer av eh, vad ett underrättelsetjänstkollektiv är, vad infrastrukturell kontroll innebär och så vidare. Så vidare, och så vidare. Eh, se till exempel den serien ”Djupa samtal om den djupa staten” Som exempel. Se alla historiska filmer, eh, när vi besöker olika historiska platser och pratar om hur makt etableras och hur, vad maktverktygen består av. De här maktverktygen som eh, används av det som styr ifrån styrelserummen på de här stora bolagen som eh, skapat kontroll över till exempel telekominfrastrukturen. De lämnas ju inte bort efter ett politiskt val. Det är inte så att Investor, till exempel, tittar på valresultatet och säger nu ska vi lämna bort, till exempel till Miljöpartiet, hela det här inflytandet. Nej, det är en fasad, en ytlig stat men den djupa staten, alltså vad som finns under, alltså det här isberget under vattenytan de finns ju där hela tiden, oförändrat. Och eh, det är nog eh, helt klart så att när man börjar prata om den djupa staten från försvarsministerns håll i SVT kort efter att SVT pratade om Wallenbergsfären på den här kanalen så har det hänt en hel del. Och man ska nog se till att inte hamna i fällan av att yttre, andra delar av den här cephalopoden, alltså tentaklerna, att de outas för att vara hela kärnan. För eh, om nu inflytandet och kontrollen över armar här och var börjat falna... man börjar förlora inflytandet över NSA, till exempel så skulle det kunna vara ganska bekvämt att då peka ut NSA som enskild culprit, alltså enskild eh, gärningsman eller aktör i det här. Och så är det inte. Det finns inte en enskild aktör på andra sidan Atlanten som bestämt för att en kabel ska övervakas på vår sida av Atlanten. Så är det inte. Yes. Tack så jättemycket för att ni har tagit er tid. Det blev en lite längre film än vad jag hade tänkt faktiskt och det kan ju vara för att jag krånglar till det lite, lite mer än vad jag behöver men i alla fall prenumerera på kanalen, dela filmen vidare, jag uppskattar ert stöd jättemycket och se även filmerna som kommer som förslag efter det här